Att hela brandstationen skulle brinna ner kunde man inte tro när det lite svårtolkade larmet kom. Natten till den 15 oktober 2020. Patrik Nilsson åker som FIP och det är han som får det första larmet. Och då var väl där allting börjar, liksom, att hur ska vi nu gå tillväga? Och man tänker inte riktigt klart där. Men det hade ju gått så pass att dörrarna hade i alla fall öppnats på brandstationen och så de var upplåsta. Och då tänkte vi först, bilarna måste ut ju. Det var totalt rökfyllt, den här på taket och den här på golvet. Redan då. Så att jag har ju ett luftpaket i bilen. Och det tog ju Magnus på sig i sina civila kläder. Men vi fick ut alla bilarna. Tack vare en grundplan för kontinuitetshantering gick det fort att komma i ordning i nya lokaler. Första beredskapsdygnet efter branden så stod ju verksamheten utgick ju utomhus ifrån. Så det var ju tur att det inte var mitt i vintern. Det har ju löst sig på rekordtid får man väl lov att säga. 3 månader senare är vi up and rising i ändamålsenliga lokaler som till 90% uppfyller de behov som vi behöver för utryckningsverksamheten och kontorsverksamheten också.